Well, hello. I'm still wearing the same t-shirt, but I do have a new box, and I do consider myself to be a very lucky girl to be able to change bike more often than I change my t-shirt. This is a Scott Spark RC 700 2016. I'm super excited to be able to ride that bike next year. It's going to be awesome. And if you want to see this bike in action, you'll find my Instagram as well as my blog address in the field below. However, my preferred language of unboxing is Swedish, so I'll just swap to Swedish. And thank you, all of you who don't have a clue about what I'm saying. Thank you for watching. Jag vet inte om ni fattar. Jag packade upp en Scott Skill RC 700 för nästan ett år sedan. Och nu är det dags igen. Jag har bytt. Jag ska köra fullgung nästa år. Och det här är ju tack vare min fantastiska samarbetspartner Sportshop i Jönköping. Det är liksom de som gör det möjligt för mig att sitta på så här riktigt, riktigt fina cyklar så att vi bara kan fylla upp bloggen med material som funkar och cykellycka och hela det här kittet som jag verkligen lever för. Så att jag är så otroligt tacksam för det. Jag älskar ju verkligen att sitta på en riktigt, riktigt bra hardtake. Det kändes ju liksom som att den cykeln körde förra året. Den var mycket snabbare än jag. Den bara stack iväg. Så det var som att jag fick säga till den att hallå här, vänta på mig. Jag kan inte cykla så där fort som du försöker köra. Men i alla fall, det var helt fantastiskt. Men nu när jag fick chansen så blev det faktiskt så att jag ska köra full gång. Och jag tänker att det kommer bli hur bra som helst. För att jag lärde mig så himla mycket förra året. Jag blev så extremt mycket bättre på att åka mountainbike. Och så tänker jag att om jag lägger en massa dämpning på det så kommer jag bli ännu bättre och ännu roligare nästa säsong. Och det ser jag verkligen fram emot. Det här är verkligen kul. En riktigt kul grej att få göra. Magiska med att packa upp en cykel ur kartong. RC har jag ganska giftigt gröna i år. De är gula förra året. Passar ju mig. Super, jag älskar gult. Jag är ganska säker på att jag kommer älska den här hojen också. Det låter väl gå lite snabbare än förra året. För att nu vet ni ju faktiskt hur en cykel i kartong ser ut. Sadel. Alla små grejer bara matcha. Att sadeln har samma färg som hjulen och hela klippet. Det är bara så himla fancy. Har ni förresten sett vilket schysst garage vi har fått? Vi har ju flyttat. Så förra året fick jag göra det här i köket. I år kan jag göra det i vårt eget cykelgarage. Det är hur jäkla nice som helst. Nu ska vi se, kolla här. Well, hello, Scott Spark. Den är asfin. Den är verkligen helt fantastisk. Ska vi styra här. Det är spännande. Här är en liten gång.
alla de här grejerna. Reflexer. Det är faktiskt något som jag inte vet vad det är. Det måste jag ta reda på. SAG-tool. Mycket spännande. Sen är det ventiler för att stansa det tycka. Lyxigt att vi har ett garage så att det är enkelt och lätt att fixa med hojarna när det behövs. Det är så här dream come true. Knips, nast, flärp. Jaha, vi måste skruva. Torx. Vi måste skruva med rätt torx. Jag ska kunna testköra den här redan imorgon. Det är ett gäng som ska köra lite. Vi ska köra lite MTB-distans. Det är ju fortfarande barmark så att vi är ute och rullar en gång i veckan och försöker blanda liksom lite grusväg och lite stug. Och här ute i skogen är det ingen vägsalt än, så jag kan ju faktiskt plocka ut och testköra den. Det kan man ju liksom inte riktigt låta bli, eller hur? Kalas om man inte beslöjar om sina grejer. Den är som verkligen självlysande grön. Första gången jag såg det så tyckte jag shit vad grön den är, men, och att det kanske var lite så här, det kanske inte var super, men det har också lite på mig, nu gillar jag det. Fast den inte kommer matcha med mina gula prylar. Hallå Scott, hur tänkte ni när vi bytte bort min favoritfärg? Så. Så. Jag tycker det är jättespännande med fullgång. Jag vet inte så mycket om hur det funkar. En annan grej. Jag kör en smålram i år. Jag har inte kört mediumcykel innan. Men läser man storlekstabell och sådär så hamnar jag... Jag hamnar lite mitt emellan. Och då tänkte jag att det kan bli bättre att sätta mig på en småcykel. För en grej som jag tycker är svårt, det är det här med tajta kurvor och liksom lägga ner och svänga bra. Men så jag har liksom märkt att på en mindre ram så blir jag lite bättre på det där. Så det är vår teori att en småram kommer att göra mig lite modigare. Vad tror ni? Hardtailen har ju, vad heter det, Rockshocks gaffel, den här med den svarta gaffelbenen, men på fullgunget så är det Fox som jag gillar. Och jag har faktiskt hört till några bra grejer om Fox. Och det här, jag har visat det här förut. Här sitter den med en del plastgrejen som, oj det flög iväg. Det är skitbra att spara, för om det är så att du måste transportera cykeln och inte har möjlighet att ha den i cykelställ och måste ta hjulen och så,
då är den jättebra att ha, för att du kan stoppa in den där så slipper du liksom av misstag bromsa ihop det så att det oken fastnar och du måste stå och centrera bromsarna på bråttom och så. För att man måste plocka bort hela axeln när man transporterar. Men det blir väldigt bra att köra med. För nu kan jag inte titta det. Jag upplever att det fan, det var svåra. Jo, men jag upplever i alla fall att det blir liksom det blir någon mer stabil känsla på det. Här, jag vet inte hur jag ska få den att peka till hållet jag vill peka. Den ska inte sitta neråt. Jag får pilla på det sen. Kolla! Det är verkligen så här, så här, det här kittlar i magen. Det är små riktiga kärlen och jag är så himla glad. Jag tänkte att det nästa år så ska jag köra mycket tekniskt. Kanske inte så mycket långlopp. Jag vet att jag ska köra något långlopp. Men jag vill köra mycket svårcyklade saker. Kolla. Lappar. De behöver vi inte. Pinaler. Den här känns så himla cool. Den känns supercool. Alltså 2016, det kommer bli verkligen typ hur bra som helst. Jag hoppas att vi ses i tävlingsspåren. I tävlingsspåren till våren. Och så hoppas jag att vi ses som publik när det blir EM i Huskvarna till våren i början av maj. Missa inte det, världsstjärnor som kommer att köra på våra hemstiga kommer bli hur bra som helst. Det är så mycket som kommer bli hur bra som helst.
Men här kommer bli